Jag har kollat till vinkeln nämligen. Så. Det gillar jag. Man ska vara lite... Vi där. Okej. Och så bromsar vi inte båten alls, vi kör skoten ganska lätta och sådär, att vi så fort som möjligt kommer ut. Ja. Inte så mån om vi seglar 10 grader upp eller ner, utan vi ska liksom bara upp. Vi har startat från Visby precis. Lite vindstryck i starten, Anders. Vad händer? Ja, det är landeffekt där inne, precis vid startområdet. Så vi seglar egentligen mot intrycket hela tiden. Det sket i de andra båtarna. Ja, och sen har vi gjorde vi ett litet extra slag här precis också nu då efter starten för att få fri vind som det kallas. Vi inte har några stora båtar i havet. Då får vi se om det hjälper oss framåt i resultatlistan idag. Nu är det tjuvrus i båten. Det går jättefort. Yes.